Det här är Nobelfest i Stadshuset. Ett japanskt pristagarbarn som fotograferar Silvia. Det är 76 det här. När jag skulle börja då var det så mycket tjafs om jag skulle överhuvudtaget kunna vara fotograf på tidningen. För att det var inte lämpligt liksom. Var det en äldre journalist som hade föreslagit att han tyckte att det var att tidningen skulle anställa mig som fotograf. Nej, det var inte lämpligt, sa redaktionschefen. Ge mig ett skäl, sa han. Varför? Ja, jag kunde ju inte gå in i omklädningsrummet på en idrottsplats. Det var ju det enda jag kunde komma på. Det här är Lill-Babs. Porträtt. Där var det 68. Lill-Babs på Gröna Lund. Jag fick ju jobbet alltså, men en av mina blivande kollegor då ville inte gå på samma skift som mig för att jag skulle inte kunna klara av vad som helst. Alltså. Hur upplevde du det där? Ja, därför blev det ju vansinnigt viktigt att kunna klara vad som helst. Alltså. Och helst skulle jag vara bättre naturligtvis. Så är det så. Det, jag förstår ju det nu, men då... Jag kan inte komma ihåg hur jag tänkte på den tiden. Det minns jag inte. Nu så här efteråt, alltså, om man sitter in med den kunskap man har idag så skulle man ju ha betett sig annorlunda naturligtvis. När jag blev årets fotograf så skulle jag ha kvällspass då, den dagen när man middag nere på Operakällaren. Det var ingen som ville byta med mig så jag fick inte gå. Så det är klart att det fanns lite grann. Va? Hur kändes det? Ja... Jag tror nog att jag ryckte på axlarna. Jag fattade liksom orsaken på något sätt. Sen så var det ju... Och vad var orsaken? Ja, jag tror att det var någon sorts avundsjuka på något sätt. Eller att, ja, inte det, men att de tyckte nog inte om att jag blev så uppmärksammad. Helt enkelt, om man kan se det på det sättet. Jag tror att det var det som orsaken. För att då hade jag ju tagit rätt mycket bilder som hade uppmärksammats redan och jag vet inte.